upp nu. Mjallby var ledig igen och gör det på hemmaplan över om man ska gå i Malmö. Fin framspelning, mycket fin framspelning av David Löfqvist. Och en lika fin avslutning från El Kabir. Och vi har 1-0 för Mjallby efter 24 minuters spel. Så lite med oskyldighet där. Kabir som två till gånger om han är helt ner. Kommit upp alla gångerna. Som vill hitta någon att passa gör det också. Kabir drar på skott här. Får mycket skott! Och vilket mål! Vilket mål! El Kabir gör det 2-0. Vilket drömmål han gör. Han tvekar sig efter i bussen. Melichärik i Malmös mål. Och som sagt, det är en artist det här. Det är en fotbollspoesi verkligen. Som man bjuder på. Och det är många där hemma som fick se det här målet. Många matcher har sett i sommaren alltså med vackra mål. Så man får bita sig lite tungare och säga att det är vackraste. Och där ser jag att det är okej. Här är det i läge för Kabir på mål nu. Och det är mål igen. Och gör man det för försvaret. Var är de någonstans? De är totalt borta. De vill inte vara med. De skiter i den här matchen verkar det som. Har de lagt av eller? Från Moestafa El Kabir. Titta på försvarsspelet här. Glömmer bort El Kabir. Vi bara lägger in den. Robin ser de här med hörnan. Det var bara 10,5 minuter kvar. Men Moestafa El Kabir går på sitt fjärde mål i matchen. Och han gör det också. Moestafa El Kabir fångar in segermålet. Men matchen kan sluta hur som helst. Men man lämnades nära in på premiären i Allsvenskan. Saidas fjärde mål till i matchen. Leker.